Hej på er och välkomna till en ny video. Idag sitter jag här med Kalis. Det är jag. No shit. Och idag så ska vi göra en video som jag har velat göra jättelänge. Och det är att Karl ska få sminka mig. Hur känns det? Jag är taggad. Är du det? Ja. Jag tycker för att det här ska bli skitkul. Så att jag har ju lagt fram alltså alla steg som finns. Och så sa du en borstar och allting. Men jag ska inte hjälpa dig. Men ska jag använda allt? Det är jättemycket. Inte för någon som sminkar sig. Okay. Det är mycket steg, men det blir bra. Men du ska få helt enkelt lista ut stegen själv. Mm. Och så kanske jag hjälper lite för att snäll. När du gör det här själv, hur lång tid tar det då? Kanske 20 minuter. Ja, det lär du inte ta för mig. Och sen så också ska du få välja. För jag har tagit fram, nu hjälpte jag här, men här är två ögonskuggspaletter. Du får välja, du ska göra en sminkning. Och det här ska bli bra, Karl. Ja, jag ska kolla. Just, så att vi har en med lite natural colors och en med regnbågen liksom. Så du ska få regnbågen. Mm. Color pop. Okej, okay, man ska börja. Är du helt slät rakad nu tänkte jag säga. Är du helt? Du har ingenting på nu alls. Nej, jag har bara lite på ögonbrynen, men det är okay. Jag måste läsa lite först. Setting spray, den är ju sist. Det där är också något sånt med ögonfrans. Jag tror jag ska vänta med ögon och allt sånt där. Ska man ha det här först också? Nej, men det finns en annan variant. Så man har något man börjar med, något man slutar med. Kontor. Nej, det är kontor. Vad står det? Det står kontor. Foundation. Nej, vänta. Jo, det är sånt man har för att göra sitt ansikte brunare typ. Det skulle jag vilja börja med. Har du kollat på alla grejerna? Har du kollat på alla grejerna? Milk. Grip. Det här är det. Vad ska man ha? Ska man använda den här? Eller ska man smeta med? Jag har ingen aning. Det är som superlim här. Allting fastnar efter det här. Exakt. Oj, blunda. Annars kommer jag spätta ut på det. Jag ska ha lite till. Eller ska du hjälpa mig med det eller ska vi bara köra på och hoppas på? Aha. Nej, det är du som sminkar. You're the professional. Så om jag typ sätter you're the profesh. Läppstift på näsan så säger du inget eller? Nej. Okay. Alltså jag vill göra så här, får man göra det? Paint me like one of your French girls. Oj, jag drog bort hela din läpp, du blev helt brun. Alltså man säger egentligen foundation. Men det är brunkräm och foundation är samma sak. Ja. Jaha, ja, då. Jag vet inte varför man sa brunkräm. Det men det sa man back in the days. Det är lite ojämnt, det måste fixa till. Man ser ju att du fått sånt i här liksom. Kommer det smälta in något eller? Du får ju blanda ut det. Vadå blanda ut? Det går ju inte. Det blir bara... Det ser ut som du är helt torr i hela ansiktet. Vi kör ögon först. Är du klar med ansiktet? Tycker du inte det? Butter! Hjälper du mig? Eller vad är det här? Jag gissar på... Det är så... Nej, men det är som man ska få typ skuggor eller något sånt. Får man skugga med ljust? Nej, men det är någonting... Concealer. Man täcker. Under ögonen. Men vad är tusen är det där? Oh shit, ska det vara så mycket? Men du ska ju blanda ut den också. Va? Jag fattar inte. Den var bättre. Inte bra, men den var bättre. Men det här är också pulver ju. Mm. Jag ska se... Ja, okej. Jösses vad det flyger. Ja, alltså det blev typ bättre efter när man tog den här, då försvann det där kaoset under dina ögon. Jag är rädd för de här ögonfransgrejerna, men det tar vi sist. Det behöver du inte oroa dig för nu. Nej, nu ska vi ha färg. Det är ingen färg här ju. Jo. Det är brunt. Ja, jag menar ju värma upp ansiktet. Jag ser ut som ett spöke just nu, du måste få liv i mitt här var det färg. Den ska jag ta. Ja, men nu är det lite färg här, nu ser du lite... Ser ut som du är så lite halvnervös. Det är jag nog också. Du får göra någonting som matchar min outfit här.
blå. Jag matchar alltid mitt smink. Ljusblå. Mm. Himmelsblå som Malmö FF skulle ha sagt. Ska man inte, jag vill doppa som i, alltså, i sån vattenmålning typ. Det ser ut som en sån vattenmålning. Kasper är orolig för mig. Nej, han är skitnörig därför. Han kommer inte in på det sättet som jag stängt. Det ser ut som att du fått en blå tira. Ingen aning om man ska ha bara lite så här fadat eller om man ska ha helt. Man får precis vad man vill med smink. Ja, det är det som är det roliga. Det. Ja, det är det. Oh shit. Nej! Nu kom det som pulver under din, det flög. Men nu har jag kört där så nu måste jag köpa den här sidan likadant. Bort den här. Vilken avancerad smink, ögonsminkning du gjorde. Jag är avis. Men jag vet att, jag väntar nu. Jag ska rita sånt där streck. Mm. Det brukar jag ha. Nej. Jo, brukar du? Ja. Hur gör ni det här på er själva? Det är helt sinnessjukt. Mm. Oj. Alltså det ser man det? Ja, jag ser det jättetydligt. Det blev jättefult. Och nu har du smetat ut det i ditt övre ögonlock. Det var inte mitt fel. Nu får du blunda. Det här känns lite otäckt. Jag får blunda. Jag måste hålla i det. Du, kan du kolla lite dit också? Oh, det ser helt hemskt ut. Ska jag böja nu? Nej, jag tror vi skippar den alltså. Okej. Okay. Petar mig inte ögat nu. Då klår jag upp dig. Frågan är om man ska dra så eller så. Rör inte dig en sekundmeter, tänkte jag. Wow. Ska man ladda om här nu kanske? Ladda om. Oh my god, när är ögat jag? Ah, jag vågar inte göra. Oh, nej, nu träffar jag näsan istället. Känner du inte igen den här pennan? Det är sånt man hade i skolan. Jo, precis. Drar ner den. Browns med kontoret här. Det är ingen kontor. Men den heter kontor. Kontor. Vad heter det? Contour. Contour. Ja. Vad hårdare de var. Men det är för att jag har ögonbrynsgel på dem redan. Allting är svårare på den här sidan. Jag vet inte om det händer så mycket, men det får vara så. Jag tycker det är vackert. Mm. Mm. Läpparna. Och... Ja, det är inget mer än det, typ. Och setting sprayen sen då. Men läpparna. Mm, jag har lite läppprodukter. Ja, det är ju det här. Då ska, jag vet att man ska sätta bara på ytterkanten. Så. Fint. Oh. Jag ska bara se vad det här är. Oh. Ska vi se vad vi ska ha. Blush. Nej, den här ska vi ha. Det här, den där var något annat märkligt. Det här kan man inte göra på läpparna. Den är inte formad som... Mm. Så är ett läppstift format. Det här kan inte smaka gott. Så. Och så är det så. Så gör man alltid. Helt nöjd. Lock and load. Jag gissar det. Oh, jösses. Sen... Det blev lite mycket på den. Det blev dimsugt. Är jag lika den här... fantastiskt snygg som jag brukar vara, eller? Den här pennan förstörde rätt mycket. Faktiskt. Innan pennan kom i bilden så blev det, så var jag ändå rätt nöjd, men okay. Sen, den är ju lite... Är det dags för mig att få kolla eller? Ja. Okej. Okay. Alltså den här eyelinern är ju vidrig. Ja, ser du mellanrummet där eller? Ja, det blev lite högt upp där och då var det för sent. Och ögonskuggan, du... Ögonskuggan är ju hur bra som helst. Förstår inte vad du menar. Alltså ögonbrynen? De blev ändå bra, men, du höll dig ändå till mina ögonbryn. Ja, men jag vet nästan om det jag gjort så mycket nytta där faktiskt. Det hände inte så mycket. Du har ju målat en massa skojar med mig. Aha. Wow. Ja, oh, nej, eyelinen. Alltså ögonbrynen, de är faktiskt bra. Alltså de är good. Jag måste ju säga att du är otroligt fyrkantig i din kreativitet här. Du vågar inte utforska produkterna så mycket. Men jag vill göra sån här... Krulliduliga. Nej, men inte så. Du använder inte alla produkterna. För jag har tagit fram alla stegen åt dig.
Så att du bara... Den här har jag inte använt. Nu ska du inte fortsätta. Du har redan sagt att du är klar. Ja, ja. För nu är du klar och nu ska jag bedöma dig. Ja. Exempelvis, du använder inte bronzer för att bronsa upp. Jag försökte hinta en, om det. Vad är en bronzer? Det är en del. Ja, men jag... Nej. Försök inte försvara dig. Så den använder du inte. Och du använder inte highlight. På en highlight? Den här, det var den du sa. Som man lägger här, men den skiter vi. Men vad tog jag istället här då? Du tog rouge. Du tog inget läppglans. Nej. Det där är inte läppglans. Jag höll i den innan. Detta är endast för att det liksom ska glänsa lite med, eller? Mm. Du använder nästan upp hela min primer. Som är dyr. Vilken är primer? Den är den. Jaha. Den bara pumpar ut. Vad kostar den här? Jag vet inte. Jag kanske skulle ha tagit fram lite billigare produkter för det här. Det är... Mm. Ja, men annars så, ja. Alltså, det är ändå helt ok. Alltså, du var stadig på handen. Det var faktiskt bra. Jag har alltså... ingen darr. Alltså jag känner mig inte så rädd. Ni får ta och kommentera vad ni tycker. Gjorde Carlis ett bra jobb? Ja, det gjorde jag. Ni får helt enkelt ta och gilla videon om ni tyckte om den och vill ha fler videos med this guy. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!